Tusen special, tusen special, idag är det en speciell dag. Det hela är, jag har tagit det direkt från matkomman. Jag har säkert sett det matkommans videos innan. Och det, jag ska käka för 1000 spänn på Tug Burgers. Tack som fasen Tug Burgers att jag fick komma hit och käka och spela in. Jag tänker att vi hugger in med en gång. Jag börjar med 2 burgare och lite side orders typ. Jag fick rekommenderat månadens burgare. Och sen min kusin Enzo, han sa att jag skulle ta en... Vad fan var det? Någon cheese-grej. Blue cheese tror jag det var den hette. Medan jag står och beställer så vill jag bara ta mig tiden och tacka så otroligt mycket för all support och alla ni som stöttar mig där ute. Det betyder så otroligt mycket. Detta är min 1000-special där jag ska försöka käka för 1000 kronor. Och där varje krona symboliserar en utav er. Det kanske inte känns så jävla mycket att man är värd 1 krona, men jag tänkte bli en lite rolig grej i alla fall. Nu kör vi. Tack ja. Jag tror jag kommer klara det. Men jag är lite rädd för knutan. För jag har inte käkat någonting. Det är den. Okej, vi inväntar maten här nu. Den här... Jag vet inte riktigt när den här. Den kommer när den kommer. Men jag har fått in lite så här god juice här. Eller är vi upp här? Kolla på det här alltså. Det är typ en halv liter bubbelvatten. Jag trodde det var ett glas. Är det klart? Tack så jättemycket. Smakar man det? Jävlar. Det är fan mycket alltså. Okej, men vi börjar väl hugga in här nu då. Oh, riktigt nice. Det här kommer bli grisigt. Såg ni den här eller? Det här är det sjukaste. Det är fan volym på de här grejerna. Alltså Amazonas regnflod kommer ju... Regnflod, just det, för så heter det. Amazonas regnflod kommer ju gå i konkurs efter det här, för det här kommer bli servetter alltså. Nej, jag får göra det olagliga alltså. Jag får ta bestickare. Jättegott, jättegott. Hör ni det? Vi tar en liten stänkare som grannen i Bäck hade sagt. Det är så här, jag kommer på varje gång jag gör såna här grejer. Det här är varför jag är singel, vet. Sitter och grisar med en hamburgare. Vad har vi här då? Jävlar vad fräscht. Alltså ni ska veta hur mycket jag har suttit och researchat alltså inför den här videon. Så jag bara okej, hur ska man äta, hur ska man äta? Sen nu när jag är här, jag skiter i det då, jag bara tar in sakerna. Just det, vill ni se typ mig, alltså för nu kör jag det här helt själv. Skulle ni vilja se mig och Kalle bakom här? Kör en sån här. Få den här videon 10 000 likes. Nej, jag skojar. Galen hybris, du vet. Skulle ni vilja se mig och Kalle möta matkomma i en duell? Skriv till dem eller någonting, för att jag börjar så här ge upp nu. Jag säger massa saker hela tiden, men det är ingen som hör av sig till mig. Det är ingen som vill vara med mig. Så att det är bättre att ni löser det, så litar jag på er, okej? Okay? Helt uppgiven, nu är det helt ingen. Och ej, när vi ändå är inne på att ingen hör av sig. Anis, vart är du? Vart är du? Jag väntar med paddelracket alltså, vi kör. Kom igen. Okej. Håller den nere. Oh, nu går vi in på det här. Oh, she's nothing like a girl you ever seen before. Det går jävla David Guetta. Men David just det, för David Guetta, så säger man. Alltså jag är det här. Det här är min fiende idag alltså. Det kommer ta tid. Jag får typ skaka den eller någonting. Jag kommer inte få ner det här. Men det hade varit kul att veta hur mycket kärs det är de här. Det var ju här matkomma och... Sampe var när de körde sin sån här stora börjar... Vad var det de gjorde? De gjorde en sån. Typ 10... Vad var det? Hur mycket kilo hamburgare de kunde köra? Jo, jag tror det var det. De körde någon tävling och sen kunde få i sig mest hamburgare. Då var det Sampe och hans polare Anton mot matkoma. Men Sampe, jag skulle det vara mig istället för Anton. Mig istället för Anton. Bara vi var med, du vet, massa hyres. Kämpa för clouten, kämpa för clouten. Det står kyckling. Kycklingbörjare känner jag inte om. Oh nej, jag vill ju ta den. Chili, alltså det är något fel på mitt tal alltså. Jag kan inte prata. Chili Sensation 4.0.
Den ser jävligt stark ut. Alltså jag vill inte vara sån, men veganburgaren, alltså den hummus. Jag har aldrig fattat grejen med hummus. Vad fan är det? Alltså när jag hör hummus tänker jag hummer. Och sen sörja. Vet du, det klickat i min hjärna alltså. Hummer är gott men inte i sörja. Oh! Det är umf. Jag älskar det namnet. Umf. Vem kom på det? Det är så här. Ja, men vad döper vi den här saken till? Umf. Det låter som någon riktigt kraftig figur i typ Bumbibjörnen eller någonting. Bara, oh, akta, nu kommer umf. Du vet, så kommer en ond kille som är asstor. Nej, nu ska jag gå in i matfokus här. Oh, jag hittade precis vad jag skulle ta. En alkoholfri drink. 55 spänn. Det är grymt. Där, jag har en utmaning till mat. Man äter allt på menyn på tugg. Det kommer ni inte klara. Ah, jag försöker med två och det kan gå då. Ja. Men jag utmanar ändå. Man får jävligt många mozzarella sticks. Det är ju asnice. Inte för min del nu då, men jag menar i övrigt om man sitter och käkar. Jag vet inte om det står hur många det är. Så här sides, gott till början. Eller för dig som bara är lite småsugen. Och ett halvt kilo mozzarella sticks. Men det är nice. Jag tror jag kommer dra en husets picklade gurka. Den låter inte jobbig alltså. Du kommer säkert få in till den här gurkan. Vet du, bara, men det är husets. Bara, men nice. Kollar du bara lite sull, sen mat kommer man bara. Och sen ät någonting litet på morgonen också för att sätta igång magen. Ja, det har jag nog gjort. Min mage är i handen, undrar du vad det är som händer nu? Ja. Men nu nästa gång, då kommer jag ta två liten sallad. Jag tror början kommer gå ner lättare. Jag vet inte. Du ska käka mycket också? Ja, men det är ju typ det jag käkade nu. Slut. Ja, okej, lite typ. Jo. Jag har nog inte satt sig i halsen nu. What the fuck? En chili cheese bara parkerade här. Han ville... chili cheese match. Nej. Jag vill inte ner. Jo, du ska ner. Pommelsen är den. Vila i frid. Här måste hon ha slängt från. Last one. Nej, vad är det han säger? Är det så han säger? Another one. Det är han Drake. Nej, jag vet att det inte är Drake. Jag funderar på vad han heter. Lilla Alfredje eller något sånt. Sista. Jag har lite lite kvar, men jag sparar den till nästa. Så. Nu är det dags för nästa beställning. Det kommer vara taktiskt den här gången. Vet du vad det var jag hade på, vad jag låg på? 400 eller vad var det? 425. Okej, okay, men gött. Okej, 34 minuter, 35 kanske, ja 35 snart. Och då tänker jag att vi kör på chicken burger. Den tar vi 100%. Potatis och rotfruktchips, det ska jag ta också. Husets picklade gurk, 35 spänn. Ja, vi tar den också. Sen liten sallad, två stycken. De har den här alkoholfri drink. Och jag undrar om det finns en alkoholfri drink utan kolsyra, för då tar jag fan en sån. Men jag ska ha en till rescue juice. Sjukt god. Vi måste trycka en till burger alltså. Ska jag ta en veggieburgare? Okej, jag tar en veggieburgare för er veganer där ute alltså. Nej, jag kan inte göra det alltså. Nej, vet du vad? Vi tar två kycklingburgare. En husets picklade gurka, vad är det för något? Det är sådana här små gurkor som är picklade. Är det små, hur många är det? Jag tror det är tre gurkor som vi delar upp. Order nummer två är lagd. Och då hamnar jag på 880 kronor var det. Just det glömde jag. Jag tog den här alkoholfria drinken. Då gör de någon egen så här och jag sa det. Överraska mig. Och då blir det någon så här lite sur nu då. Vi får se vad det blir. Jag tror det kan vara en bra så här liten smakbrytare som Matkomma brukar använda sig av. Ja, men det här är bra. Det är bra, jag känner mig stabilt. Nu vet jag att jag kommer klara det. Men det är svårt, är det? Men det är så här, come at me, bro. Ja, jag snackar med er. Jag har Anton och Adam på Matkomma. Det här är min akilles. Jag beställer bubbelvatten. Jag får en liter bubbelvatten. Oh, en liten citron. Satan! Den här var sur alltså. Oh, vad är det omgång två nu? Och så lite husetsmicklade gurkor. Tack så jättemycket. Tackar. Oh, det här var det jag behövde. Alltså portionerna här, de är helt sanslösa. Husets picklade rödlök, eller gurka. Ja, men då är det ett halvt kilo gurka. Sen har vi salladen här. Vet, jag är ju van med sådana här små. Jag tänkte, men det är nice. Ah, shit, maffiga portioner. Och sen den här. Det här kommer bli maffigt.
Ja, nej men det här är... Jävlar. Det måste ju vara... Ingen aning alltså. Oh, så här kan man göra dock. Ja, kycklingar. Här känner jag mig hemma. Men jag tror det är bättre att göra en liten macka. Jo, men sen har jag halva Afrikas skogar här och skörda. Oh, det är sån här krispig sallad. Det roliga är att halva är ju här, men det säger ingenting om. Men det finns ju ingenting som är så här litet här. Litet, det är jävligt gott. Det är 8 stycken på en side. Du vet, det är brutalt. Det är 16 stycken såna här friterade klubbar. Men den här. Det här kan nog vara min räddning. Det är som en sån Barocca Boost. Nej, inte så. Vad fan? Så är ju inte Barocca Boost. Den stampar ju. Men den här. Jag kan ju säga att det här kommer bli en saftig video alltså. Det är nu jag kommit in här. Nu tar det emot lite grann alltså. Men det är... Alltså jag ryser nu. Fan alltså. Det är bättre att jag tog kycklingen än att jag tog en ofön som jag satt och funderade på ett tag. Ja, jag tänkte ta en... Ja, jag vet. Jag hade ju låg... Det är platt. Men nu börjar det bli kämpigt som fasen alltså. Oh, alltså det tar emot så mycket. Jag ryser. Jag tror inte jag kommer orka det här. Alltså Östra sjukhuset kommer få göra en extra plats för mig idag, kan jag säga. Vad är du inlagd för? Nej, jag käkade för 1 000 kronor på en matresa. Ja, nice, du är ju frisk. Nej, det är därför jag ska skickas till psyket. Nej, men kan jag inte ringa in en vän eller? Kan jag inte ringa in en vän? Nej. Det här kommer jag inte få ner. Men jag visste inte att det skulle vara så stora portioner. Vad är det? Jag trodde det skulle vara sådana här fjölsportioner. Jag vill ju bara äta mer. Den root beer float. Vad är det för något? Klassisk amerikansk dessert. Där kräm i vanilj som möter jänka. Jo, men det här är en sån här. Ja, men den tar vi. Och sen kommer de in. Då kommer en lastbil och bara... Här har du jänka tuggummi. Och sen glassen. Man bara, ja, men nice. Jo, men jag har ju testat 3 stycken, men det ser inte ut som jag har rört dem. Det är det. Den kommer hit. Det här är fan en kämpig utmaning alltså. Jag tror mat kommer komma att ha svårt. Jag vet att mat kommer komma att ha svårt med den här, så jag utmanar er. Återigen, mat kommer att käka för 1 000 spänn. Ni kommer inte klara det. 2 000 spänn, man hade inte klarat det. De måste käka 1 000 spänn styck. Det går inte att fjolla av att 2. Då är det ju busenkelt. Ge mig en vilket som helst, jag kommer att vara med om vi löser det. Det är ju så. 1 000 spänn. Då snackar vi. Innan jag stack såg jag någon käkade på McDonalds för 1 000 spänn. Det är nog svårt. Början är ju så här små. Fan, det tar emot alltså. Det är någon jävla spärr. Jag är rädd att jag ska kaka upp alltihop. Kalle, du måste hjälpa mig här nu. En PT kommer och spottar. Tar du det här och en burgare, då trycker jag en dessert. Då har vi klarat 1 000. Har du inte sett postkodmiljonen här, eller? Man kan ju ringa in en vän. Snälla svara för en gångs skull. Ja, nu tar det jävligt mycket i stopp alltså. Nej, jag ringer in en vän. Jag ringer in PT Kalle alltså. Ja, men de kommer lacka om inte du är med, Kalle. Du kan ju vara med lite grann där. Ja, King Kong, så alltså, nu kör vi. Ja, jag kallade in den på förstärkning, vet du. Okej, nu ska vi räkna. Var käkade jag själv? 775. Det är ändå stabilt. 400. Ja, och Kalle har käkat den bakom kameran. Han har käkat den 400.
helt jävla nu med helt matkommande huvud. Så mosa chips. Ska vi möta matkomma för det höjare? Ja, så jävla besviken nu. Alltså jag trodde verkligen jag skulle klara det, men det... Jag hade ingen aning om att det fanns så här stora menyer. Jag bara, okej, side-salladen måste ju vara liten. Okej, nej, men de kommer in med ett helt kolhuvud. Bara, men soft. Här har du side-salladen. Bara, ah, nice. På Bärstad så är det typ 3 mozzarella sticks. Ja, alltså det är hur lite som helst där. Alltså jag är så jävla lack på mig själv. Alltså det är helt sinnessjukt. Jag hade inte varit lack på mig själv. Jag hade varit besviken på mig själv. Så vätskan var ju, den är brutal. Det är ett stort misstag du blev. Ja, den här. Den var ju skit. Nej fan, alltså jag är så jävla besviken på mig själv. Oh, och jag vet ju hur ni där hemma sitter. Bara, men du orkar. Men nej, alltså det är helt... Ja, jag kommer sitta där hemma sen. Fan, vad du säger. Kom igen, Alvin! Det är nog inte bara du som är besviken. Det är nog din familj också. Men min matsäck är ju spräckt nu i alla fall. Någon har ju mosat de här så vill du inte äta. Ja, men drick dem. Den är slut. Bort med skiten där. Och jävla sitt kass. Det var det sjukaste jag gjort i hela mitt liv. Kolla, du gör så här. Alltså, jag har en nybärmisslag. Jag äter vatten. Varför? När jag käkade sushin var det inget vatten. Då var det typ så här mycket vatten. Alltså ett halvt glas. Och då är det ett sånt här bambaglas. Det är inget sånt här jävla karaff. Det här är det ni kommer se om mig när jag äter på YouTube. Jag kommer inte aldrig mer göra det i hela mitt liv igen. Alltså. Va? Vi ska möta matkoma. Ja, om vi får 10 000 likes då. Oh, hon har tagit fram kalorimässorna. Är det då? Ja. Är det 9 800? Ja, det är inte konstigt då. Ja, jag säger det. För jag käkade sushi-bitar en gång, de var typ 78 stycken. Och då var det ju, det är typ 3 4 000. Det är ju helt annat, det här är dubbelt så mycket. Okej, 9 800 kalorier. Och detta är inte ens en calorie challenge. Ja, men slå ner den lite hårdare nästan. Jag är så jävla mätt. Alltså King, kolla på det här. Men det här är nog det stället som har haft störst portioner som jag varit på. Alltså som är såhär ett hamburgerhak. Jag tror inte jag har varit med om någon som har så här stora... Så därför utmanar jag matkomma igen. Alltså det går inte att ni inte ser 10 det 10 miljoner likes. Ja. Down here. Exakt. Men kan du inte bara räkna med den som Kalle tog? Ja, men det har inte varit på film. Kalle har tryckt alltså samma meny som jag gjorde. Typ, fast han gjorde off-cam och någon jävla anledning. Ni frågar mig inte varför. Men det är... Han äter typ så i vanliga fall. Ta en shake då. Men jag undrar om det är sånt här glas shaken i. Då funkar det. Shakesen, hur stora är de? Nu kommer det alltså. Två pers kommer bärandes för någonting. Ja, men nej, en sån. Så vi trycker varsin sån. Då blir det 120. Jag tänker ju på en Oreo. Vanlig, laktosfri. Laktosfri, jag kommer vara på soja. Sojaglass. Nej, men då skippar vi den. Alltså, soja har jag lite ont av. Det är inte jättegott om jag ska vara ärlig. Jag tar en choklad. Sisalt är det. Ja, men vi kör på en sisalt då. Ja, den nu bara, och sen väntar du på nästa. Ja, det är sant. Det där är typ av 4 av kontrollen. Det där är inget på det. Jag mår inte illa, men magen är alltså så utspänd så det är helt sinnessjukt alltså. Men det sjuka är vi ju över 1000. Åh, så är det så fucking bra. Med dina. Hur länge jag sover framme? Tack så jättemycket. Men jag är så jävla ripp med den här, alltså ni har ju sett det här glaset. Jag har ju varit här nere på det här glaset. Jag driver inte. Den här fucking isen alltså. Pina nu kejkar alltså. Nej! Jag känner mig helt knas i huvudet alltså. När jag gör så här så huvudet... Bilden kommer efteråt. Eller av bilden. Ja, men vad är den här? Kör! Min är snart slut. Har du en till? Matkommor skäms ju för att vi är så fucking över. Den blir aldrig utmanad. Jävlar vad grisigt alltså, fy fan. Sitter bara... Aj. Kung. Är du klar? Jag har druckit upp den här, nu är det bara Kalles tur kvar.
Alltså jag mår jättedåligt. Men det är inte så mycket kvar än här. Nej men drick då. Albin, drick! Ja, jag lovar det Kalle, jag kan inte. Jag kan inte ens röra mig ens. Drick upp den då. Det kan jag. Ta sista här nu bara. Ta sista här. Jag mår skit. Det är bara massa is kvar nu. Det är bara is. Godkänd. Tack. Kameran snart så vi drar av oss sen. Alltså jag måste ta bort. Ja, det är slut på batteri, men jag vill bara säga att satan, det var ju riktigt jobbigt idag och tack som fan, ja. Kalle, Valle, snoppskalle att du hoppade in här. Och vart ska jag någonstans? Vi ska till gymmet så, känner du den här? Nej, men nu kör vi. Nu dör kameran när som helst.